Hej på er! Detta är faktiskt en rätt spontan video. Men jag kom på så här att jag måste verkligen rensa i min smink... Vad heter det? Sminkbord och mina Alex 9 drawers. Jag har ju två stycken som är proppfulla med massa skit och jag måste rensa. Så jag tänkte att ni ska få följa med på det, för att jag har fått så mycket frågor om att folk vill att jag ska göra, alltså rensar videos. Jag kommer inte lyckas rensa allt idag för att det är så mycket, så att jag får göra typ två videos om det i så fall. Och sen ska jag göra en video där jag rensar mina garderober och skänker bort såhär. Det som händer nu i alla fall är att jag ska äta lite innan, för att jag behöver få i mig någonting. Men ni ska få följa med. Och jag hoppas att ni ser fram emot det, för det ska bli skitkul här, tycker jag. I alla fall, jo, men det är klart det. Och alltså som ni ser, jag filmar ju med en kamera som jag inte har filmat på, eller filmat med på alltså hur många månader som helst. Och det är den här Canon Legria Mini X. Det är ju en så här, vad heter det, fisheye-kamera. Så att jag vill fråga er vad ni liksom ställer er till den, ifall ni gillar den eller inte. För att jag tycker att det är så nice ändå att man ser mycket. Alltså så här, man kommer in i rummet på ett annat sätt än när man har en sån här kompakt kamera som alltså jag bara inte har fisheye. Så att jag vill testa i den här videon att filma med den här. Och sen får ju ni liksom typ såhär säga vad ni tycker. Tycker ni att det är skit så går jag tillbaka till den andra. Men jag tänker att om ni gillar den, då kan jag liksom variera lite. Nyttja båda typ. För att det blir lätt så med just de som inte har fisheye, att det blir så himla nära in på ansiktet, ni vet. Och jag har ju korta armar. Alltså så jag kan inte få er längre bort. Det är bara så. Jag har inte tänkt ut det här så noga egentligen. Förresten, jag har gjort naglarna idag. Eller gjorde naglarna. Jag älskar ju det här med ombre, för att det är så nice när det växer ut, för då syns det inte så tydligt. Så det blev ljusblått. Cute! Och har ni sett den här tröjan eller? Alltså det är typ... Alltså den är typ luddig. Jag köpte den i alla färger för den är så fin. Men jag ska få ta och äta lite nu och sen så ska vi dra igång den här festen. Rensarfest. Det ska bli så skönt. För att jag har så mycket skit där i egentligen. De första fem lådorna på varje hutch är ju proppfulla med smink. Och grejen är att, är jag någonsin där och kikar? Nej. Det är skitkul att ha smink, men jag sminkar ju mig bara alltså vardagsmässigt. Liksom, så att jag behöver inte ha så mycket smink. Det är så onödigt liksom att ha blåa, gula och gröna läppstift. Vilken värld lever jag i? Men det var ju liksom Lisa, typ 12 år, som ville ha det. Plus att det är så gamla grejer, alltså de har ju gått ut. Det mesta har ju gått ut. Alltså jag har ju så mycket smink från, alltså typ såhär 5 år sedan. Eller ännu mer. Alltså jag kan nyttja de hutcharna till annat och ha andra grejer i än smink som jag inte rör. Och är att det här med sminket, jag har ju använt i stort sett allting, så att det är inte så att jag kan sälja det eller ge bort det, utan det är gammalt, 5+ år gammalt, de har gått ut, det är liksom så. Nu är jag i mitt rum och vi ska dra igång det här. Och så jag tänker, det är att jag vill börja i lite hutcharna, för att gud, de är verkligen alltså proppfulla, som ni ser. Det som är i mitt sminkbord, det är ju produkter som ändå används, medan som här, det här rör sig inte mycket av. Så jag kommer vilja ha kvar mycket av det som ligger i mitt sminkbord. Så jag tänker att om jag rensar ut här så kan jag sen fylla på, ni förstår, med det som är där borta. Åh, det är så mycket! Alltså fattar ni hur många foundations jag har? Och fatta att alla är typ gamla. Vill ni typ se lite hur det ser ut? För det var länge sedan jag visade det. Här har vi typ foundations och primers och concealers. Här har vi alla så här puder, rouge, bronzers och ögonbrynsprodukter. Här har vi massa typ mascaror och singellagsskuggor. De här används typ inte. Alltså de enda jag vill typ ha kvar är så här bronsiga, för de används ändå. Här har vi massa så här pennor och eyeliners. Här har vi massa paletter. Mycket av det kan ju ut liksom. Det är inte så att jag har en sminkkanal som använder liksom färgglada ögonskuggor och sånt. Det här används typ ingenting av. Alltså såhär, nej. Ja, det här. Allt det här ska ut. Det här är så gammalt.
Alltså liksom, vad är det här? Alltså nej. Och de här, alltså det här går way back. Detta köpte jag när jag var typ 10 år. Ja, och det roliga är liksom, eftersom att jag inte har plats i de här, så har jag liksom fransar och sånt. Och sen så här har jag massa sånt. Så ni förstår ju vilken sits jag är i. Jag har tagit fram en sån här kartong. För att jag har lite annat som ska ut också. Alltså typ gamla plattänger. Och sen så har jag tagit fram en påse som jag tänker att jag lägger sminket i. Och sen får jag se typ hur jag organiserar det sen typ. Alltså, ja, något sånt. Vi börjar väl med de här två. Det här är helt söndrigt. Den är ändå värd att ha kvar. Den funkar ju också. Nej, den har jag inte hört. Bake kan vara bra. Bara. Fy vad skönt det här känns. Men då kan vi faktiskt lägga tillbaka dem. Det här rouge, det är så gammalt. Men alltså det är så fint. Jag har kvar det. Det här. Nej. Så kom igen. Det är nu man ska bara vara typ kall. Det här kan jag ha kvar. Det kan vi bort. Den största anledningen till varför jag rensar, det är för att det behövs. Alltså ni märker ju, jag har så mycket skit här i som ska bort. Alltså det är bara så liksom, show no mercy. Men det är för att jag har en liten nyhet att berätta. En rätt stor grej i mitt liv. Det är faktiskt så att jag ska flytta hemifrån inom en snar framtid. Alltså hörde ni den eller? Nu har ni massa frågor. Vad händer Lisa? Jag ska faktiskt flytta till Karlskrona. Inom en snar framtid. Det har lite att göra med, alltså när jag har mitt körkort. På torsdag denna veckan så har jag en körlektion. Då ska de liksom kolla mina kunskaper lite. Och sen ska vi liksom göra en, alltså vad ska man säga, en plan ut efter det. Så här, när jag kan ha körkortet typ. Och vad jag behöver göra. Så att säga, och hur många lektioner jag behöver ta till. Så att när jag flyttar har lite att göra med körkortet. Antingen så flyttar jag liksom under sommaren, ifall jag får kortet väldigt snart. Eller så flyttar jag typ i slutet av sommaren. Det är typ så. Det är också en anledning till att det här måste rensas. För att det här går inte längre. Okej, nu går vi in på bronzers. Alltså jag, det här, Gina Tricot. Alltså det här är så gammalt, alltså det är typ skrämmande. Jag köpte den när jag var typ 12. The Balm däremot, det ska vi ha kvar. Första lådan. Och allt det här är redan ute. Det går bra nu. Så här, jag sparade 3 stycken contour bronzers. Ja då, okej, nu har vi en massa ögonbryn. Jag har mycket så här oöppnat som jag har fått skickat till mig. Så att det är ju värt att spara. Här har vi såna, alltså jag älskar ju ögonbrynsgel. Det är typ det jag använder på min H&M. Jättebra. Tattoo brow. Undrar, var det inte den här som var typ blev orange? Jag får testa den igen. Jag ska göra det sen. Ew. Bara ew. Jag är faktiskt bra på att rensa. Alltså anlita mig för det här. Alltså ser ni det här eller? Kolla på det här, det är typ inget kvar. Okej. Vi ställer den här. Alltså det är så gammalt, alltså jag ska inte ha kvar här. Den här är fel färg. Nej, bort med allt det här bara. Det är liksom så här, har det inte använts på typ 2+ år, då kommer jag inte använda det igen. Den här. Några. Det är väl bra att ha. Såna här är faktiskt nice. Det är såna som mörkar och ljusar upp foundation. Maybelline Dream Mousse. Kommer ni ihåg de foundationsen eller? Åh, alltså min syster Hanna. Jag minns att hon använde den. Den foundationen. Nu är det spaceat här. Wow. Gumman är bra på det här. Fit Me foundation. Den här är typ 6 år gammal. Bort. Bort, bort. Den kan vi ha kvar. Här har vi fått en oöppnad H&M foundation. Den ska vi ha kvar. H&M är fett bra, alltså ärligt talat. Någon som säger annat, shut it. Bobbi Brown, den här fick jag och Vilmas Beauty gjorde en collab när vi skickade smink till varandra. Fattar hur gammal den är nu. Jag skulle så ha hämtat en till påse. I underestimated this. Bort, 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 bort. Bort, bort. Så, nu har jag rensat bland foundations. Då kan vi ta upp de här som ligger i en låda här nere. Alla de här från NYX Professional Makeup. Åh, hörni! Nu måste ni se vad jag hittade. Alltså det här, det är så legendariskt att jag inte vet vad jag ska ta vägen. För 17 Garnier
Åh, vad heter de? Roll on Anti-Dark Circles Concealer. Alltså det är mäktigt att jag har hittat de här. De här, alltså det var världens trend. Alltså de här är på riktigt typ 6 år gamla, men jag tror inte de säljs längre. Alltså jag vill typ... Okej, de är jätteofräscha. Okej, jag var nära på att säga att jag skulle spara dem. Not a good idea. Okej, det börjar typ klia på min hand. Det är ju ett varningstecken att det är gammalt. Oopsie. Det här är de två första lådorna. Förstår ni detta? Alltså ser ni på det här eller? Det här är, alltså wow. Jag finner inga ord. Nej men alltså jag inser ju att det krävs fler påsar. I better get going. Alltså alla de här mascarorna är ju typ på riktigt gamla. Eller några är någorlunda nya så de kan jag ju ha kvar. Jag har Lumine, Max Factor, Maybelline, Sephora. Och vad heter de? One by one. Åh, alltså det är tider det alltså. Alltså svarta kajaler, det ska jag ha kvar. Fast den här var äcklig. Det är kul så här när man gräver, för då hittar man liksom så här gamla trender typ som har varit. Med smink, alltså det är kul. Åh, den här, en blå kajal, den har jag haft sedan jag började Lisa Knowledge. Okej, allt det här kan slängas. Gina Tricot. Åh, det var tider. Bye, rip. Det här är det eyeliners och kajaler jag sparar. Bra jobbat. Och kommer ni ihåg de här? Pierre Rinné. Alltså, åh. Och vad heter det? Mio. M-I-I-O, sa jag alltid. Mm-hmm. Känner jag det här? Det här köpte jag på Ullared när jag var 10. Nej. Vi går inte in på det. Så då, efter den lådan. Alltså, ser ni hur klint det är? Wow, I'm shook. Ha, då har vi en till påse. Alltså det här är det sjukaste. Alltså ni måste tro att jag är tokig. Det här är så bra för mig. Så, en ny påse då. Alltså jag skulle behövt göra det här för 1000 år sedan. Nu är det paletter som vi ska dra igång med. Åh just det, jag har ju massa paletter där också. Men det är de som jag använder. De här använder inte jag. Så här ska det bort typ allt. Det är de roliga som är... Oj, där borta. Massa så här för Models Own. Alltså jag älskar ju dem. Eller nej, jag älskar inte dem. Jag älskade. Jag använder ju annat nu. Det är det. Alltså det går ju faser och nu är ju typ allt gammalt. Bort. Ja, de var roliga men nu är de inte roliga längre. Den här, alltså... Oj. Den gick sönder nu troligtvis. Alltså den här. Natural Eye. Alltså gulle. Det här. Den här är gammal. Alla de här stora. Alltså de är på riktigt från när jag var. Ja men 10 uppåt. De ska bort. De är så gamla. Alltså det är typ så här äckligt. Jag tror nästan att jag lägger de här bara för sig. Alltså jag har så många. Jag lägger dem bara i. Så. Bort va. Bort, bort. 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 Fransar. Bort. Åh, det är så mycket gammalt skit. Vad är allting? Nej. Alltså är det nu typ vi vet att varje produkt, alltså det händer liksom inte. Alltså det är så mycket läppglans och läppstift. Och... Alltså jag tar bara näven ur det här. Allt bort bara. Alltså så här, jag använder inte. Och det är gammalt. Börjar snart bli dags för en ny påse va? Eller vi tar läppstiften först. Det är bara att ta nävar och bort. Det är liksom allt möjligt. Alltså här har vi liksom baby lips. Alltså det är så gammalt att det är typ äckligt. Alltså det här är inte förvånat mig om det möglade. Dock så är det en sån här, de här kan jag faktiskt använda. Eller spara. Det är så här genomskinlig läppglans. Åh det här. Det här var tidigare. Det var man typ kvar. Det är från Too Faced. Ska vi dra på lite nu? Jag använder det här så mycket. Den är faktiskt fin. I alla fall den är gammal men... Kvar den. Rött läppstift. Ett sånt. Rebecca Stella. Åh, kommer ni ihåg de här eller? Color Whisper från Maybelline. Det var, alltså alla skulle köpa dem i USA. Och jag beställde. Vi slänger den. Och alla mina sådana här Lime Crime. Alltså såhär, ja men gult läppstift. Ska man köra på det eller? Ja då. Lila. Why not? Star Lips. Alltså. De här är från när jag var 10 år. Alltid från när jag var 10 år. Så då! Alltså det här är typ den sjukaste rensarvideon på YouTube. Alltså ser ni det här? Detta är det jag har kvar. Fun fact, den här Nivea-krämen, det är the Nivea-kräm. Jag använder inte den där, så att ni kan vara lugna. Är det möjligt så blir jag rädd? Nej, det är det väl inte, men alltså den är från 2011. Usch! Brr.
Alltså sen när jag har flyttat, jag har liksom inte rensat. Jag har bara tagit hutsarna med allting i och flyttat. Det jag typ använder just nu, de produkterna till vardags och sånt, det har jag den här för att jag åker ju ner till Karl hela tiden. Så att det har vi ju. Men lite annat så här som jag ändå byter mellan då och då har jag ju liksom i mitt sminkbord. Alltså drömmen är när jag så här flyttar, det sminket som är där, det ska få plats här i med det här. Förstår ni vad jag menar? Att jag har, alltså allt mitt smink är bara i mitt sminkbord. Det är ett bra mål tycker jag. Indie Beauty. Det är fina grejer. Primer, gammal primer. Foundation som är äcklig. Äcklig concealer. Åh, här var en helt, nej den var slut. Jo, alltså den här, alltså lådan i är så äcklig. Jag känner att min energi börjar, alltså det är kämpigt det här alltså. Det är så mycket att gå igenom. Den ska vara kvar. Den var dyr. Och sen ska allt där bort. Och sen är jag klar. Så. Det är så äckligt. Jag måste så torka ut det här. Det som ligger utanför påsen ska i igen. Men alltså, ser ni på det här eller? Och sen så har jag typ svampar och massa grejer här. Men det får jag ta i tur med någon annan gång, känner jag. Nej, men hallå, det är massa här inne också. Ja, här har varit grejer alltså. Var kommer allt ifrån? Alltså det är så mycket. Jag måste nästan lägga ut här på sängen. Alltså det är typ organiserat här. Inte riktigt här, men alltså annars. Så att jag är typ alltså klar nu. Till största del. När jag flyttar hemifrån, då kommer jag köpa ett annat sminkbord. För att det här är skitdåligt. Jag är så missnöjd med det. Och då kommer jag få plats med resten av sminket här i. Eller där i. Så att jag kommer inte flytta det över nu. Jag har en hutch här. Där jag har lite hårprodukter och sånt. Men jag pallar inte att ta det nu. Jag har egentligen mycket mer där att ta bort också. På de nedre lådorna. Så det är så här hudprodukter och sånt. Men då får jag ta det typ i en annan video. Men alltså nu jag har. Alltså ni ska få se. Jag har rensat så mycket. Och jag är så stolt över mig själv. Jag är klar för idag. Känns jättebra. Och är ni sugna på att se mer typ så här. När jag rensar. För att jag kommer behöva ta en omgång till i hutcharna, Alexanders och mina garderober ska jag ta tag i också. Det är mycket som ska rensas. Alltså det är bara bra att jag fixar det nu. För det skulle ha gjorts för så länge sedan egentligen. Ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan. Så att ni inte missar när jag lägger upp något nytt. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!